Första gången på Galleri Mats Bergman? Ja, det är första gången och det är jättekul för ett jättefint galleri med bra renommé. Så jag är jättestolt för det. Jag har ju ställt ut i många år, nästan 40 år. Och jag jobbar mestadels med olja, även lite collage. Ställt ut runt om i hela Sverige på olika ställen och i USA som jag har min egen gallerist. Vad ska jag säga? Jag håller mig till den surrealistiska stilen mer kan man säga och symboliskt. Med lager och struktur, jobbar länge med varje målning. Jag flaxar inte över det på någon vecka utan ja, de får stå mogna tills det känns att nu är det rätt och så. Vilken teknik använder du? Olja. Det har alltid varit det. Ja, det har alltid varit det. Olja och sen lite collage. Hur kan du ta oss igenom din skapande process? Har du någon speciell, något sätt som du, när du börjar en tavla? Nej, men alltså när jag startar måla brukar jag aldrig faktiskt veta vad det ska bli. Utan jag börjar dra lite streck och sen så, jag brukar säga, jag kallar det för flow. Så börjar det bara komma så här. Så bygger på och sen börjar det formas till någonting som jag då kan fortsätta se att det här ska det bli. Så sen kanske inte slutet alltid blir exakt som det ska. Det blir det förresten aldrig, men det går åt det hållet i varje fall i slutändan sen. Så du ratar ganska många verk då? Vad sa du, förlåt? Du ratar ganska många verk då? Ja, det gör jag. Jag är väldigt noga för att jag vill kunna stå för det vad jag gör. Och jag vill även kunna stå för det om 10 år eller 20 år. Så att om jag kanske gör 20 målningar så är det två som sitter liksom, ja, där satt den. Och resten får man liksom hålla på och bygga och göra om och hålla på med. Den där målningarna håller på med 1,5 år till exempel. Och så här målningar, det kan jag ta upp ett halvår tills de sitter. Jag lägger undan, tar fram igen och under processens tid. För ja, ibland är det så när du börjar att hur ska man säga, du är i en process. Men du vet inte vart processen leder dig. Därför ställer man undan den. Sen när man tar fram den så kan du se, aha, för du har ju intryck utifrån och så här är som är på gång. Du är inte så här, så man har tacklar så här ute och ja, får in. Och då kan du fortsätta på den där målningen. Det är lite collageaktiga verk också. Ja, de där två små. Och sen har du lite collage på den där. Är det. Men annars är det olja allt rakt igenom. Och jag får ju måla många gånger eftersom jag jobbar med mycket struktur. Lager på lager. Så man får hålla på med många målningar samtidigt. För det tar ju sån tid som att torka och så. Men ja, så jobbar jag. Vad, när du har vernissage och sådana utställningar och sådär, vad säger folk till dig? Jag får alltid positiva, för det mesta positiva reaktioner på grund av att de tycker att de är annorlunda. Att de kan hitta massa olika saker i en och samma målning. Det är inte bara en båt och sen, ja det är en båt och så går jag. Utan det är genom att det är så mycket, vad ska man säga, symboler som flätas in i varann. I en och samma tavla, så det är flera berättelser kan man nästan säga i en och samma tavla. Det gör att du kan hitta mer och mer och mer och mer om du tar dig tiden och tittar. Mm.
Vernissage nu fredag den 7. Hur känns det? Är det första gången i Karlstad förresten? Ja, det är första gången i Karlstad. Så det var ju roligt att komma hit och säga Karlstad. Mm. Ja, så, nej men det blir jättebra för fredag. Det blir kul. Mm.